Tjena, hej. Är det du som är Per-Olin? Ja, det är det. Är du från Barnjournalen? Ja. Välkommen. Kan du öppna dörren för mig? Tack ska du ha. Melonia där blommar och där är mycket fruktiga. Resan till Melonia, vad är Melonia? Ja, Melonia är en fantastiskt fin ö som är så fin som vi skulle vilja ha hela världen egentligen. Och så finns det en annan ö som heter Plutonia och den är lika ruskig som vissa bitar av vår värld är idag. Och sen så handlar filmen om motsättningar mellan det här onda och det goda, va? Är det här personerna i din film? Kan du berätta lite om dem? Ja, det här är några av personerna i filmen. Och där har du kapten Julgransfot. Men han är egentligen utklädd som Caliban. Och Caliban, han finns här. Han är trädgårdsmästare i filmen, va? Och som du ser så är han gjord av en massa grönsaker. Han har en morot i näsa, han har två lökar till ögon och han har en massa sparris istället för, eller vad säger jag, majs istället för tänder, va? Slit och släp. Vem är du? Slav. Slav! Det är vad du är. Prosperos slav. Vad tar jag mig till? Allt är ju Prosperos. Också du, du läckra Claribel. Fast, de här har växt på min ö ända sedan Sykoraxdagar. Hur kom det sig att vi började med teknikfilm? Jo, när jag var liten så ritade jag gubbar jämt. Och sen så fick jag se Snövit. Att man kunde röra teckningar och det tyckte jag var så fantastiskt så att jag blev helt galen. Men sen dröjde det många år innan jag kunde teckna film själv eller hade möjlighet till det, för man måste ha kameror och man måste ha lite kunskap om hur det ska gå till och sånt där. Här är den här kameran som jag håller på med. Här så lägger jag dit när de har färglagt dem. Först tecknar de och färglagt dem så lägger jag dit dem här, va? Och fotografera dem. Och i denna scenen som jag håller på med nu så ska det vara som han står och tittar sig i en spegel, eller han är i ett drivhus, va? Och där är ju sådana här stora glasytor, va? Så att då ska han spegla sig i den. Därför har man gjort två figurer. Dels den här så att säga riktiga figuren, va? Dels så är det en spegelfigur. Och se här är bara den första delen, va? Sen finns det en massa de olika teckningarna som ligger här borta, va? Som jag då ska fotografera efterhand genom den här kameran. Det är roligt att jobba med tecknat film. Ja, jag älskar det. Framförallt att titta på det. Det är det roligaste jag vet. Va? Fantastiskt! Två droppar ska det vara. Droppar ska det vara. En droppe. Oh.